Hit larmades polisen igår klockan 18.36 efter att någon hade avfyrat två skott mot 57-årige Nasers affär. Han hamnade i slagsmål med gärningsmannen men är redan idag tillbaka på sitt jobb och han säger till oss att det är viktigt att kämpa vidare. Och på samma plats fast på andra sidan Lundgatan här i Malmö så skedde en annan skjutning så sent som den 10 oktober och då var det 47-årige Basi Hassan som träffades av skott och det kan vara den skånske lasermannen som ligger bakom båda attackerna. Och jag var i affären igår kväll klockan 6:30 kommer de och kastade sten på. Jag tänkte sten först men de inte kastade sten, de skjutade mig bakom fönstret. Vad gjorde du då? Jag sprang ut och gripte honom men jag kunde ensam, kunde inte klara sig. Han springt. Och pannan slog på min tänd. Jag har ont i tänd. Vad tänkte du på när du slogs med gärningsmannen? Ja, vad jag säger, det är tråkigt. Jag ser inte riktigt, men jag ser han är kläder en orange jacka, en mörk byxor och en keps på sig. Orakade ansikten. Hur mår du nu? Du själv säger hur mår jag. Jag är nu nästan mer än 35 timmar jag inte somnade. Klockan 5 på lördag vaknade till nu jag inte sovit. Men du är ändå tillbaka här på jobbet idag. Hur tänker du kring det? Jag kommer hit klockan 6:30 faktiskt i morse och jag säger att jag måste, inte bara jag, alla invandrare måste försöka kämpa. Vi måste visa att vi inte håller med det sättet. Vi måste kämpa. Du var ju med på demonstrationen igår också och ni har haft ett plakat här i skyltfönstret med samma budskap. Vad tror du att det kan ha samband med att gärningsmannen kom hit? Det kan jag inte svara på den på grund av den demonstrationen eller nej. Det kan jag inte svara. Men det betyder att det är i alla fall mot invandrare. Varför då? Därför om inte mot invandrare, varför kommer skjuta mig? Vad har jag gjort?